Ni som är här backar ut till straffområdeslinjen. Det ni ska göra nu är bara, om du spelar med bollen, och ser hur det ser ut. Mottag insida, flytta utsida, leverera boll. Slå ett par sådana för att se hur det ser ut. Insida, utsida, samma fot. Ena gång höger, andra gång vänster. Bra, vi kan hålla där. Nummer ett. Om jag är anfallsspelare eller bollhållande lag, du slår bollen till mig. Där kommer min motståndare att ta bollen direkt. Så det vi ska försöka göra är att göra det med så hög fart som möjligt. Jag tror vi kan till och med backa 5 meter till, men jag tar härifrån. Så när bollen är på väg, då sätter jag fart. Utsida. Leverera. Ni ska givetvis klara det här mycket bättre än mig, för jag har för stora prostata, problem med ett knä och så vidare. Så när ni ser att bollen är på väg, då sätter ni fart mot bollen. Anpassa er en teknik. Försök flytta bollen så långt som möjligt åt vänster i det här fallet. Kom ikapp bollen, flytta den med höger utsida, sätt tillbaka. Så testa era gränser lite grann, men framförallt stå inte still. När bollen är på väg, sätt fart, anpassa farten. Vi får se hur det ser ut. Bra, heller för långt än för kort, det gör ingenting. Kan ni sänka lite fart? Sänk lite fart. Bra, när jag spelar.